Det här är Meiringen Airbase Center och här ska vi då flyga VM i skalaflyg 2018 och det ska bli väldigt spännande att få flyga här i mellanbergen. Och vid den här campingplatsen Agré, där ska vi bo de här 1,5 veckorna. Och just här är då infarten till den fantastiska campingplatsen. Ja, nu börjar förberedelserna med lite hopplockning av maskinerna. Alexander och Mats skruvar ihop en av Spitfire-maskinerna. Och här står Ottos stuka. Och Lars han förbereder för sina grejer med kubben som står under bordet och är på väg och blir justerad upp här med vingar. Luca Bestman står här. Lite träningsflygning här nu på onsdagen. Australiensarna står där och här har vi en stor och jättefin maskin. Jag har inte en aning om var den kommer ifrån. Skål. Jag går här hela vägen nu. Ja. Nu får ni se glada ut allesammans. Så kommer jag andra sidan också liksom så där. Skål Börje. Skål. Ja visst. Nu blir ni med på film. Jag Hej Bosse, är du med där?
Va? Ja, okej. Okay. Ja. Tjena, Janne. Ja, skål. Där sitter dubbelpär också. Ju. Jajamän. Det är bara kameran som ljuger. Jag sitter och ser på det som ett dubbelt. Ja. Nej, glada människor i Schweiz. Ja, vi är bra, glada. Vi är goda vänners lag från Norge. Ja. Och Sverige. Och Sverige, ja, precis. Thank you.
han för rikt eller? Now we very welcome warmly the team from Sweden. Last team now from the island. Heute Morgen bereits einen wunderschönen Doppeldecker Sebrings gezeigt. Jetzt zeigt er uns seine Polycarpo-Fratta, alles selber gebaut, aus Holz gebaut. Getrieben ist die Fratta mit einem Mocky-Sternmotor. Sie hat rund 3 Meter Spannweite und gezeichnet, konstruiert, die zurzeit auf dem Programm ist. Ich möchte lieber noch etwas warten. Die Ratta kommt in den Landeanflug. Sie sehen, der Pilot kämpft mit den Windbedingungen. Es ist schwierig zurzeit.
aber Hugo ist ein erfahrener Pilot und eine super Landung der Ratta. Applaus für Hugo Christen. Damit das Flugzeug richtig im Wind steht. Das muss man im Großen machen. Ich glaube, wir sind noch nicht ganz so weit. Modellflug macht's. Torken nennt man das. Ja, herzlich willkommen von unserer Seite vom PC7. Zieht er rauf mit etwa 4G zum Stuben, Basis. Danke vielmals, es freut mich. Ja, geschätzte Damen und Herren, Sie sehen es richtig. Es Herz vom PC 7 Team für Sie hier in Meiringen. Rechts Überflug im Supermeer. Ja, im Gegensatz zu einem Kampfjet haben Piloten im PC 7 keine Unterstützung von einem anderen G-Anzug, um gegen die Fliehkräfte anzukämpfen. Das bei einer Belastung von 4 bis 5 G. Dann müssen sie also. Thank you.
Fin i mitten. Bara inte ändra något. Ja. Finish. Thank you.
Da bläst sich da hinten runter. Thank you.
Lars hade väldiga problem med flygningen, och anledningen till detta, det var en felinställning i sändaren, och som tur var så hände det inget allvarligt, utan han fixade detta. Thank you.
than for power home. Tyvärr kan detta hända, men dock inte så ofta. På kvällen efter dagens flygningar var det samkväm bort i hangaren. Och där blev det en massa trevliga förnödenheter med alla deltagare på VM. Genau so, genau so.
Das ist sehr schwierig. Starten gick ju inte så där jättebra, så efter detta missödet så behövdes det faktiskt en liten reparation. Som tur var så hade ju Andreas utrustning så att vi kunde svetsa samman det här landställsbenet som hade blivit förstört, så att det gick att köra nästa flygomgång också. Yeah.
It must be a little bit like this. It's better. I can change it there. Okay. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. Så blev det en schweizisk afton och det blev tåka linbana en bra bit upp på fjället där vi fick uppleva den här schweiziska kulturen med lite mat också.
Irgendwann passt du heute rein. Irgendwann passt du heute rein. Grow every year, so we just wait. Fra Jan Even. Hey now, don't dream.
the world between us. You know they won't win. That's everything. Ha ha ha!
Thank you.
that the prize giving will now start. I will now hand the microphone to the jury president, Johan Ehlers. Thank you. Thank you for giving me something to stand on. Okay. I'm pleased to report that the 2018 F4 Scale World Championships has been run according to the FAI rules, that no protests are outstanding, and that the scores and rankings have been verified, signed, and published on time, and that they are correct. Therefore, the prize-giving ceremony may proceed. Thank you. On the third place, we have Walter Gehwiler from Switzerland. On the second place in F4C individual, we have Marc Levy from France. First place and world champion in F4C, Andreas Lüthi from Switzerland. On the third place for F4H individual, we have Jan Dobrova from the Czech Republic. The first place and world champion in F4H is Markus Hausmann from Germany. Yeah.
On the third place, we have Julian Moen Tonnesen from Norway. On the second place, we have Juan José González Jiménez from Spain. First place, Alexis Levy from France. Have a safe trip back and hope to meet in 2 years in Norway. Thank you. The competition officially closed. Thank you very much. We'll meet again. Don't know where. Don't know when. But I know. Some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know, tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was